andra Korintierbrevet. Del 3. Kapitel 9. För vad det gäller hjälpen till det heliga, det troende i Jerusalem, behöver jag egentligen inte skriva till er. Ordagrant börjar meningen, för att börja med, vilket binder ihop denna vers med den föregående. Paulus förklarar nu varför han i andra församlingar skrutit om korinternas kärlek och givmildhet. Se andra Korintierbrevet 8:24. Jag vet hur villiga ni korinter är, och inför makedonierna i nuvarande norra Grekland brukar jag berömma er och berätta att Akaja, den romerska provinsen i södra Grekland, har varit redo sedan i fjol. Er iver och entusiasm har sporrat, i positiv bemärkelse provocerat de flesta av dem. Nu sänder jag ändå bröderna för att vårt beröm av er i denna sak inte ska visa sig i våra tomt prat och för att ni ska vara förberedda, som jag redan nämnt. Annars får vi, för att inte säga ni, stå där och skämmas när makedonierna som kommer med mig på Paulus tredje resa till Korint, se andra Korintierbrevet 13:1, ser att ni är oförberedda trots vårt förtroende för er. Därför tyckte jag mig behöva be bröderna, Titus och de två bröderna, se 8:16-24, resa till er och förbereda er utlovade gåva så att den kan ligga färdig som en gåva och inte blir ett krav. Givandets välsignelser. Kom ihåg detta. Den som sår sparsamt får skörda sparsamt, och den som sår rikligt får skörda rikligt. Principen om sådd och skörd och om givandets välsignelser finns till exempel i Ordspråksboken 11:24-26. Ibland har denna vers förminskats till en slug investeringsstrategi där man genom att ge en del av det till andra förväntar sig en större materiell välsignelse tillbaka. Om det är orsaken till givandet blir skörden ännu djupare andlig fattigdom. I nästkommande verser gör Paulus det klart att när Gud belönar generositet med materiellt överflöd är det för att möjliggöra ännu större generositet. Var och en ska ge vad han har bestämt i sitt hjärta, inte med olust, ovilligt eller tvång, för Gud älskar en glad givare. Citat från andra delen av Ordspråksboken 22:8 i den grekiska översättningen Septuaginta. Principen om hjärtats inställning och Guds välsignelse omnämns i 5 Moseboken 15:7-11. Gud är mäktig, har kraft att låta all nåd, kraft alla gåvor, komma till er i överflöd, så att ni alltid har tillräckligt av allt, på alla sätt, och kan ge i överflöd till varje gott ändamål, kan ge stora donationer till Guds verk. Precis som det står skrivet, han, den rättfärdige, strör ut, är generös, sår rikligt. Han ger till de fattiga, hans rättfärdighet, hans gärningar av rättvisa, medmänsklighet och godhet varar i evighet. Psaltaren 112:9. Han, Gud, som ger säd till såningsmannen och bröd för att äta, ska också ge och mångdubbla, multiplicera ditt förråd av utsäde, det du ger ifrån, och låta rättfärdighetens skörd växa, ge frukt som visar sig i godhet, vänlighet och givmildhet. Då blir ni rika på allt och kan vara generösa i allt. Och det väcker tacksamhet till Gud när vi överlämnar gåvan. Resultatet. Gud blir ärad. Den hjälp ni ger i denna insamling fyller inte bara det heligas behov, utan bär också rik frukt genom att många tackar Gud. När ni visar er äkthet genom denna hjälp
prisade Gud för att ni följer er bekännelse till att Smordes, Messias, evangelium också godhjärtat delar gemenskapet med dem och med alla. De kommer också att be för er och längta efter er på grund av Guds överväldigande nåd mot er. Paulus brister ut i lovprisning. Gud vare tack för hans obeskrivliga rika gåva. Ord är helt otillräckliga för att beskriva Guds gåva, att hans son kom till jorden. Paulus försvarar sin tjänst. En vädjan. Kapitel 10. Efter en längre undervisning om givandet, där han uppmanar korinterna att förnya sin iver för insamlingen till det troende i Jerusalem, tar Paulus upp sin egen roll som apostel. Paulus börjar detta stycke med auktoritet och tydlighet. Han har blivit anklagad av falska profeter för att vara djärv när han skriver brev på avstånd, men feg väl på plats. Se vers 10. Nu i brevets sista kapitel besvarar han den kritiken. Jag, Paulus, vädjar personligen vid den Smordes, Messias mildhet och godhet. Jag som enligt vissa, se vers 10, är så ödmjuk när jag möter er ansikte mot ansikte, men modig när jag är långt borta och skriver mina brev. Jag bönfaller er, det starkaste ordet för vädjan, att när jag kommer till er, korinter, ska jag inte behöva vara så modig och bestämd mot några som menar att vi vandrar efter köttet, lever på världens sätt, har mänskliga motiv. För även om vi lever i världen, vandrar i köttet, strider vi inte på världens sätt, strider inte efter köttet med mänskliga vapen. För det vapen vi strider med är inte köttsliga, fysiska vapen, utan har kraft från Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och alla slags höga murar som reser sig upp, lite i taget, mer och mer, mot kunskapen om Gud. Och vi tar alla tankebyggnader, föreställningar, och tvingar dem under den Smordes, Messias lydnad. Bilden som målas upp är en romersk soldat som tvingas ta fram svärdet för att få er omedgörlig fånge att lyda. Slagfältet är sinnet, där tankar och resonemang som strider mot Guds ord måste tas till fånga och överlämnas till Yeshua, vår befälhavare. I nästa vers fortsätter den militära liknelsen. Vi är beredda att straffa all olydnad så snart er lydnad som församling blivit fullständig. Falska apostlar. Hittills som Paulus mest i förbefart är nämnt att det finns motståndare till honom i Korint. Se 3:1. Nu riktar han sig till dessa apostlar. Vi förstår att det var judar som predikade ett falskt evangelium. Se 2 Korintierbrevet 11:4-22. Se vad som sker mitt framför er. Vad som är helt uppenbart. Frasen kan också översättas: ni ser bara det som är på ytan, och syftar på de falska apostlarnas vältalighet och retorik. Om någon är övertygad om att han tillhör den Smorde Messias, då ska han ha klart för sig att vi tillhör den Smorde lika mycket som han. Ja, även om jag skulle vara ännu frimodigare, med den auktoritet som Herren har gett oss för att bygga upp er, inte för att bryta ner er, så skulle jag inte behöva skämmas. Jag vill inte att det ska verka som att jag alltid vill skrämma er med mina brev. Han syftar troligen på den som ledde motståndet mot Paulus i Korint, säger: hans brev har tyngd och kraft. Se 2 Korintierbrevet 7:8. Men när han kommer själv är han svag. Hans fysiska utseende och framförande imponerar inte, och man föraktar hans ord. Det finns utomibliska källor från 200-talet som beskriver Paulus som kortväxt, flintskallig, med stora ögonbryn. Vi kan dock inte veta hur han såg ut. I jämförelse
mellan Paulus och Barnabas kan det tolkas att Barnabas var mer tilltalande eftersom han liknades vid Zeus, den största guden, och Paulus var hans talesman. Se Apostlagärningarna 14:8-12. Inom antiken talkonsten ansågs ett attraktivt utseende lika viktigt som talet. Den grekisk-romerska stoiska filosofen Epiktetos skriver om detta i Handbok i livets konst omkring 125 efter Kristus. Den som säger så ska veta att sådana vi är i ord, i våra brev på håll, sådana är vi också i handling när vi är hos er. En ofrivillig jämförelse. Inte så att vi vågar jämföra eller mäta oss med vissa av dem som rekommenderar sig själva. De mäter sig med sig själva och jämför sig med sig själva, men de förstår ingenting. I den antika världen var jämförelse med andra ett vanligt retoriskt grepp som praktiserades flitigt. Vi däremot berömmer oss inte gränslöst utan förbehåll, utan håller oss inom gränsen för det område, grekiska kanon, den måttstock norm, som Gud har tilldelat oss, att vi skulle nå fram även till er. Vi går inte för långt i vårt beröm, som om vi aldrig hade nått fram till er. Vi var ju det första som nådde er med den smordes, Messias evangelium. Paulus grundade församlingen i Korint. Se 1 Korintherbrevet 3:6. Vi vill inte berömma oss gränslöst av andras arbete. Men när er tro växer hoppas vi att vårt arbetsfält, vårt inflytande hos er ska utvidgas kraftigt. Då kan vi förkunna evangeliet i områden bortom er och behöver inte berömma oss av det som redan är uträttat på någon annans område. Den som berömmer sig måste berömma sig i Herren. Paulus summerar Jeremia 9:23-24 som varnar för att skryta om sin egen visdom och förmåga. Allt beröm måste ske i ljuset av vad Gud har gjort. Samma citat ges också i 1 Korintherbrevet 1:31. Se även Ordspråksboken 27:2. Det är ju inte den som rekommenderar sig själv som består provet, utan den som Herren rekommenderar. Ni är trolovade med Jeshua. Kapitel 11. Hoppas ni kan så ut med lite, så kallad dårskap från min sida. Visst står ni ut med mig, för jag brinner för er med Guds iver. Jag har trolovat er med en enda man, den smorde Messias, och vill föra fram en ren jungfru till honom. Men jag är rädd att liksom ormen med sin list förledde Eva, 1 Moseboken 3:1-6, så kan också era sinnen förföras och vändas bort från den uppriktiga och rena troheten mot den smorde Messias. Paulus använde bilden av äktenskap och den judiska trolovningen som var mycket mer bindande än dagens förlovning. Paulus var som en far för församlingen i Korint. Se 1 Korintherbrevet 4:15. Jeshua liknas ofta vid Adam. Se Romarbrevet 15:14. 1 Korintherbrevet 15:21-22 och 45. Här liknas församlingen i Korint vid Eva. Församlingen är trolovad med Jeshua. Istället för att stå emot djävulen, se Jakob 4:7, hade korintierna lyssnat på djävulens representant som förlett dem. Se 11:13-15, 4:2. Från någon kommer och predikar en annan Jeshua än den vi har predikat, eller om ni tar emot en annan ande än den ni har fått eller predikar ett annat evangelium än den ni tidigare tagit emot, då accepterar ni det gärna. Vi vet inte exakt vad dessa falska apostlar predikade. Vi vet dock att Paulus predikade Jeshua som korsfäst,
Se första Korintherbrevet 1:23 och Herre, se andra Korintherbrevet 4:5. Jag menar att jag inte på något sätt är underlägsen dessa superapostlar. Paulus lägger till förstärkningsordet hyper, som betyder mer, framför ordet apostel. Dessa superapostlar ansåg sig vara för mer och större än andra apostlar. Paulus motståndare i Korint upphöjde sig själva till skyarna. Även om jag inte är någon vältalare, inte följer de grekiska filosofernas retoriska stil, saknar jag inte kunskap, och den har vi alltid och på alla sätt lagt fram för er. Var det en synd att predika utan ersättning? Var det en synd jag begick när jag ödmjukade mig för att ni skulle upphöjas och predikade Guds evangelium för er utan ersättning? Andra församlingar i Makedonien plundrade jag genom att ta emot lön för att kunna betjäna er. Silas och Timotheus kom med finansiellt stöd till Paulus under hans första vistelse i Korint. Se Apostlagärningarna 18:5. När jag var hos er och saknade något, låg jag ingen till last, för bröderna som kom från Makedonien försåg mig med det jag behövde. På alla sätt aktade jag mig för att bli en finansiell börda för er, och det tänker jag fortsätta med. Eftersom det för med sig sociala förpliktelser mot givarna och hindrar mig från att predika fritt. En dåtida antik filosof var inte trovärdig om man inte kunde leva på sin filosofi. Det som förbryllade korintierna var hur en apostel för den uppstående Yeshua samtidigt måste arbeta för sitt uppehälle. Se första Thessalonikerbrevet 2:9. Hans motståndare använde detta som ett argument för att han inte var någon verklig apostel. Termen börda handlar inte bara om att bli en ekonomisk börda för korintierna, utan också de sociala förpliktelser som förväntades mot givaren. Hade Paulus tagit emot gåvor från de välbärgade korintierna, hade det rätt att styra över vad Paulus skulle predika. Andra grupper kunde också misstänka att han var köpt, och man tog ställning i en fråga där det fanns olika intressen. Så sant ens moders messias sanning finns i mig. Om det nu skulle vara en synd att predika utan att ha betalt, se vers 7. Ska ingen i Akajas område ta ifrån mig den stoltheten? Akaja motsvarar nuvarande södra Grekland med städerna Korint, Kinkrea och Aten. Varför? För att jag inte älskar er? Det vet Gud att jag gör. Och jag tänker fortsätta att göra så som jag gör, predika utan att ha betalt, för att hindra dem som söker ett tillfälle att framstå som våra jämlikar i vad det skryter med. Sådana människor är falska apostlar, oärliga arbetare, förklädda till den smordes messias apostlar, budbärare. Och inte undra på det. Satan själv förklär sig till en ljusets ängel, budbärare. Då är det inte underligt om även hans tjänare förklär sig till rättfärdighetens tjänare. Det som lever ett rättfärdigt liv är rättfärdighetens tjänare. Inte det som utger sig för att vara det eller predikar för andra om rättfärdighet. Ett av kännetecknen på ett falskt budskap är att mörker sägs vara ljus. Men det ska få det slut som deras gärningar förtjänar. Motvilligt beröm. Jag upprepar, ingen får ta mig för en dåre. Men om ni nu gör det, ta då emot mig som en dåre, så att jag också får berömma mig lite. Det jag nu säger, det säger jag inte så som Herren skulle säga, utan som en dåre i den fasta övertygelsen att jag har skäl att berömma mig. När många berömmer sig på människors vis, vill jag också göra det. Ni står ju gärna ut med dårar, ni som är så kloka. Ni accepterar att man gör er till slavar, att man suger ut er och plundrar er, att man uppträder överlägset och slår er i ansiktet.
Till min skam måste jag säga att vi har varit svaga för det. Men vad andra vågat skryta med. Jag talar som en dåre. Det vågar jag också. Är det hebreer? Det är jag också. Är det israeliter? Det är jag också. Är det Abrahams barn? Det är jag också. Är det den smordes messias tjänare? Nu talar jag som en galning. Jag är det ännu mer. Ännu mer är samma ord, hyper, som används om superapostlarna i vers 5. Paulus är tvungen att avbryta sig själv här innan han fortsätter. Det är absurt och helt galet att jämföra vem som tjänar Yeshua mest. Men för att rädda korintierna från dessa falska superapostlar tvingar han sig att fortsätta. Jag har arbetat mer, suttit i fängelse mer, fått tugg och slag i överflöd och ofta varit i livsfara. Av judarna har jag 5 gånger fått 40 rapp minus 1. Judarna piskade 39 slag för att ha en säkerhetsmarginal så att inte budet i 5 Moseboken 25:3 överträddes. 3 gånger har jag blivit piskad med spö. Detta var ett romerskt straff. Ett tillfälle var i Filippi. Se Apostlagärningarna 16:23. En gång har jag blivit stenad. Detta skedde i staden Lystra under Paulus första resa. Se Apostlagärningarna 14:19. 3 gånger har jag lidit skeppsbrott. Ett helt dygn har jag drivit på öppet hav. Totalt var Paulus med om minst 4 skeppsbrott. Det fjärde sker efter att detta brev har skrivits, när han är på väg till Rom. Se Apostlagärningarna 27:13-44. Många gånger på mina resor har jag varit utsatt för faror på floder, troligen farliga vadställen på översvämmade floder, faror bland rövare, faror från judiska landsmän, faror från hedningar, faror i städer, faror i öknar, faror på hav, faror på grund av falska bröder. Allt detta under möda och slit, ofta under vaknätet, ofta under hunger och törst, ofta under fastande, ofta frusen och naken. Förutom allt annat, alla andra fysiska lidanden som Pauls inte nämnt i denna lista, finns det dagliga ansvaret, pressen från alla håll och omsorgen om, oron för alla församlingarna. Paulus var en sann herde som kände med folket i församlingarna. Denna psykologiska press var minst lika svår att bära. I detta brev läser vi hur Paulus inte stannar i Troas just på grund av oron över hur det gått för Titus och Paulus iver att få höra nyheter från Korint. Se andra Korintsebrevet 2:12-13. Nu kommer 2 exempel. Vem är svag utan att jag blir svag? Vem faller utan att det bränner i mig? Guds kraft blir synlig i svaghet. Om jag måste berömma mig, vill jag berömma mig om min svaghet, vilket visar på att det är Gud som verkat och han är den som får äran. Nedfirad i en korg. Inför nästa uttalande inleder Paulus med en ed där han åkallar Herrens namn. Det kan tyckas märkligt eftersom det inte är någon stor bedrift han berömmer sig av, snarare tvärtom. Troligtvis är det ett retoriskt grepp som visar att det som nu följer är ironi. Även nästa exempel, som är motsatsen till att bli nedfirad i en korg, hör till samma kategori som är en parodi på superapostlarnas hissnade berättelser. Se vers 5. Herre Yeshua, Gud och far, välsignad i evighet, vet att jag inte ljuger. I Damaskus lät kung Aretas ståthållare bevaka staden för att gripa mig. Och jag firas ner i en korg genom en öppning i muren och kom undan hans grepp. Texten är hämtad med tacksam tillstånd av Svenska Kärnbibelns nätversion den 1 januari 2021. De flesta bilder och musik är använda utan upphovsrättsinnehavarnas tillstånd.
med undantag av de bilder som är hämtade från kärnbibeln som är fria att använda. Därför får materialet inte användas till försäljning utan bara spridas som gåva. Som du märkt har Svenska kärnbibeln infogat kommentarer, förtydliganden och ordförklaringar inne i den löpande texten för att ge en tydligare bild av vad varje parti handlar om. I denna version av Korintierbrevet har vissa textkorrigeringar gjorts av videoproducenten för att vara så trogen aposteln Paulus hebreiska tro som möjligt. Exempelvis har vår herres namn ändrats till hans hebreiska namn Yeshua och troende har fått ersätta kristna eftersom Paulus själv aldrig kallade sig kristen. Kärnbibelns nätversion kommer under detta år att successivt uppdateras textmässigt. Dessutom kommer den att utökas med fler av gamla testamentets böcker. Man söker i möjligaste mån vara trogen den hebreiska grundtexten utan att för den skull frångå att vara en genuint svensk översättning.